Så, då kör vi igen. Det var några dagar sedan. Jag har försökt tänkt att streama på Twitch, men det gick inte jättebra, men... Vi fortsätter. Jag har levlat upp lite sen senaste gången, så det är nice. Jag har precis satt den bredvid mig här, så jag ska bara sänka ljudet. Kör på Mac. Eller ja. Så kör vi. Länge vill jag leta efter ett game. Så. Sen går jag ner till chatten. Ja, där. Ja, men då tycker jag att vi fortsätter. Vad är det för fel med Overwatch idag? Jag ska bara sänka ljudet. Okej. Okay. Mm, då fortsätter vi väl. För tredje gången jag har sagt det. Snälla, är det ingen som spelar nu eller? Nej, vi kör. En Lockout Elimination. Jag vänner i online. Okej. Okay. Så wow, det är sjukt. Det är inga som spelar. Ja, men då får vi väl hitta ett game då på här. Find game. Ryskt. Ja. Traveling to Molskaya Industries. Ganska ryskt. Här hör något då. Justice ain't gonna dispense itself. Det här är inte alls Cisco. Det är inte snära Cisco. Hur kan man flyga på sniper detected. Nej. Inte roligt. My team needs me. Delet, kör vi in. Play. Ja, yes, I hit it! Äntligen! Mig kör vi med. Det är level 8. Nice! Oj. Jag har inte spelat jättemycket med mig.
Men nästan min main, det är Genji. Genji McRae dem. Jag kör med inga andra. Typ. Jo, vi har marknaden. Nej, det kan man. Jag ser ni. Vamos. En till. Mercy. Jag gillar Mercy och Mercy mer nu. För vi har. Nice. Healar. Skadar med. Om man skjuter, men inte så gör man inte det. Kör vi. Oj, där så, oj, där så Genji och McCree mig. Wow, streamen laggar. Fixa snabbt, fixa snabbt, fixa snabbt. Inställningar. Inställningar, ström, nej, utmattning. 7000. Okej. Bort. Wow, den laggar väldigt mycket. Streamen. FPS. Inte ens det. Mindre. I, ja. Fortsätter vi där vi var. Det där var ju de sämsta Ice One jag någonsin har gjort. Vilket skott. Wow! Inte beredd på det där.